Så, då får vi se om hennes majestäts trupper klarar av att stoppa den kära ledarens soldater på väg till Seoul. Hans majonnäs är beredd. Nu ska vi inte vara oartiga mot majestätet här. Har du någonsin spelat Citadels? Nej, det tror jag inte att jag har. Vad missar jag? Nej, det är ett spel som ett kortspel där man väljer en karaktär som har special ability, så bygger man så här, byggnader. Och så här, det handlar om att spelet går mångt och mycket ut på att förutsäga vilken gubbe dina motståndare kommer välja och så här, kontra dem och stoppa dem för dem. Man vinner ju. Spelet tar slut när de har byggt sitt 58:e distrikt eller något sånt. Vad skoj. Ja, och det som är att det finns en karaktär, det finns en byggnad i spelet som heter tronrummet, som gör att om den spelaren är kungen för den rundan och har tronrummet, så måste man adressera honom när han ropar upp vems tur det är som tackers majestät, annars förlorar man rundan. Och måste sitta och få stå över. Kan vi se. Så ska vi se Saddam Blinde. Så ska vi se Saddam Blinda Sara, har jag alltid hört. Jag är klar när du är det. Och bara för det så har jag satt på kronon. Därför att den stora ledaren är otålig. Fearless leader! Fearless leader! And start up the engine, remove all the weeblocks, there's no time to wait. Och här trodde jag att du skulle sjunga DuckTales, woho! Inte när Iron Maiden kan sjungas. Kan Iron Maiden sjungas, skall Iron Maiden sjungas, jag tror det står i någon regelbok någonstans. Tro mig, jag kör upp. Det här kommer bli en väldigt intressant fight i alla fall. Intressant karta, intressanta decks. Ja. Det är i alla fall inte min serbiska deck som är så otroligt värdelös. Jag glömmer att jag ändrar så min dens basic. Basics är trupptyper om man ska säga. För HQ är en HQ-helikopter som man inte kan gömma någonstans. Hipp, hipp, tally-ho! Tally-ho, eh? Det ska vi nog sätta P för. Nej, tack. Jag vill inte titta på nordkoreanska PR-rullar. Didi Mao, Didi Mao! Didi Mao! Jaha! Jag var lite paranoid där, så jag tänkte jag skickar upp ett skicka upp någonting som kan täcka mina trupper från luften. Jag förstår. Han kan väl inte klandra en sådan försiktig manöver. Nej. Den australiensiska voice actorn borde få mer betalt än vad han har fått. Vadå, har de inte lagt tillräckligt mycket energi i sitt jobb?
Jo då, men det, och, det, och han låter som Crocodile Dundee, vilket är stort plus. This is a knife. Ja, det där var världens sämsta försök till... It's not a knife. Jag vill försvara mig med att jag inte ens försökte köra den australiensiska centret där faktiskt. Jag undrar lite vad dina helikoptrar där uppe har för sig. Jag litar inte riktigt på dem om jag ska vara helt sådan faktiskt. Tell me one more out of the sun. Men vad håller du på med nu då? Jag orkar inte titta på Hans Smokies. Ah, jag förlorade bara en attack eller en helikopter. Det kan jag nog leva med. Jag förlorade som rosa helikopter. Ska jag flyga hem till dig? Mm. Vill inte ha en bord på det jag har med rosa helikopter. Aha! Det vill du inte, ej? Nej, det... Vi är på min lista över topp tre saker man gärna ska undvika. Oompa, oompa. Oompa, loompa, bombaridu. I got a missile ready for you. That is fine, it's okay. Det finns för sig ett problem med hela det här. Men bara ett. Jag tycker att de kunde sparat lite på robotarna, men den stora ledaren kräver seger. Oh, commandos. Vad trevligt. För den kära ledaren så ska vi stå emot er. Vi kommer med fredfull gåva. Vi har levererat fredfull gåva. Fredfull gåva uppskattas inte. Vänlig. Return to sender. Jag är ledsen, men det är inte så vi gör det här i bästa Korea. Ah, där hade vi någonting också. Han skickar pansarvärnsrobotar mot oss. Varför gör han det? Varför gör det på detta viset? För att jag är en ond man med onda ideal. Oh, en ferret. Den ska vi ferreta ut. Okej, det där skämtet fungerade inte överhuvudtaget. Nej! Aj! Ah, fan, du fick den. Men! Det var inte bortslösat i alla fall. Nej, det kan man ju inte pausa. Däremot så kan man ju pausa. Vad sa du? Skåne.
Dalarna och Skåne och Mora och Osa och mamma. Jag vet inte vilken accent det här ska vara. Det lät mera neråt i landet i alla fall, så det var inte långt borta i alla fall. Eller jo, det var helt jävla hemskt, men... Tyst. Alltså, jag är inte så där jätteglad över att mina dyra pansarvärdsrobotar beskjuter någonting så jävla billigt. Alltså, det finns händelser... Alltså, jag har inte glömt bort dina helikoptrar, om du nu trodde det. Perkele! Perkele! Faktum är att så fort jag insåg vart de var på väg så såg jag till att ha en mindre försäkring. Hoppa! Kontakt. Banankontakt i min takt. Banankontakt i min takt och sammantakt i min takt. Aj. Ja! Kött. Det där var värt, förlusten. För det där var verkligen vad jag har de där vagnarna till. Det är så jävla roligt. Nordkoreanerna liksom, vi tar en infanterivagn. Så placerar vi ett jävla massa stick, en massa launchers på dem. Bara för att. Golf. Och välkomna till det vila och sakliga nyhetsprogrammet Fagott. Det var en gammal galenskaparnas sketch här framme. Dina Royal Marines ska du vara lite stolt över faktiskt. Jag förväntade mig inte att han skulle... skulle komma med dem. Dessvärre så har jag ju då bandfordon med kulsprutor. Ja, kan inte jag smitta med mot dem. Royal Marines ger också med en jävligt stor bil här på, borta vid Gregory. Nu vet inte jag vad Gregory heter för dig, men... Den blir Golf. Ooh, commandos in the open. Jag vet inte om jag fick alla eller om jag helt enkelt tog så mycket förluster där så att de bara sprang från den där sista marinkorssoldaten. Jag tror för sig att jag fick alla därför att min nyanlända i området... Ja. Vad bra, då kan jag skicka mina nyanlända i området till någonting betydligt vettigare. Men du fick i alla fall lite valuta för de där pengarna. Eller kan man göra det igen? Det finns faktiskt en liten rolig sak med nordkoreanerna. Deras Mi-8 gunships är mycket billigare än Mi-25-orna. Och deras robotar är betydligt mer träffsäkra och har bättre sprängkraft. Oh,
Ni har ert mål. Bekämpa det. I allt mina infanterister kan säga över den behandlingen. Goda nordkoreaner offrar sig för sina kamrater. Vi får se om det räcker så. Ja, det räckte. Planet kom. Planet lyckades ta sig. I säkerhet. Anar jag fiendens närvaro? Vi tar den. Aj! Opa. In i huset med er, så ja, bra. Nu för sig är ni alla döda, men det är trevligt att ni kom in i huset förr eller senare. Tror han att han kan skicka ut någon slags motanfall? Jag är ledsen, men det fungerar inte riktigt så här i bästa Korea. Jag har märkt det. Vi har siktat Kanada, yes. Fullt anfall. Man på riktigt spel. Vad har han för protester nu då? Många saker. Mina spaningsvagnar klarade sig i alla fall inte speciellt länge mot din challenger där, alltså. Fan!
Jag har plockat med lite kamrater från Sovjet. De ska avsluta slaget. Eller sagt, jag har några kamrater från Kina, några kamrater från... Några kamrater från Kina, några från Sovjet. Resultatet blir i alla fall detsamma. Åh, stackars lilla lynx. Träff. Jag känner att jag gör det här på fel sätt. Det borde vara de kinesiska stridsvagnarna som tar eld och dör. Inte liksom mina svindyra ryska toppmoderna vagnar. Segern är min. Ja, sorry. Jag kunde inte göra någonting. Alltså problemet med Nordkoreas däck, som också är deras ultimata styrka, det är att får man upp momentum med det, momentum i anfallet, så är det ett fantastiskt däck. Det är inte speciellt bra på att hålla terräng. Det är inte så bra på att föra en balanserad strid. Utan det är ett pushdäck. Det är framförallt Armored-versionen som har så sinnessjukt bra stridsvagnar och många av dem. Och alltså, hela poängen med Nordkorea är att du får aldrig vara rädd för att ta förluster. Vi har reserver. Det är så Nordkorea funkar i det här spelet.